packa sin forskarfråga. Du gör flera åt gången liksom. Jag gör på lite olika sätt för att det ska bli mindre tråkigt. Ibland stoppar jag in gubbe och bok, ibland bara gubbe, sen bok. Sådär. Hur många har du gjort nu? 850 kanske. Ja. 1000. Snart är jag fri. Då kommer andra upplaga. Du kör väl 2000 extra till då va? Precis. Nej, jag vet inte. Jag är lite skeptisk till den andra upplaga. Samlingen ska fram. Men du är ändå förläggare för den här boken. Ja. Ska man ju tro på. Man ska ju tro på sina böcker. Ja, jag tror på boken. Men kanske inte på lådan och figur. Skönt att veta att man är bäst i världen på någonting. Alltså om man har 4,9 snitt när man går ut gymnasiet, då är man ju ändå bra på ganska mycket. Jo, bra, men det gäller att vika hobby så är jag bäst i världen. Ja, det finns eller ingen annan som har gjort fler. Hur många har Simon gjort? Ja, kanske 100. Ja, men det är ju bra. Det är näst bäst. Jag har gjort en. Du är 4 eller 5 bäst, tror jag. Johannes. Noll skulle jag tro. Ah, jag slog Johannes. Håll upp det där, så jag får se. Hobby av Simon Järnfors.